Hej och varmt välkomna till succéprogrammet Schulman Show. Idag med en alldeles särskilt spännande gäst som vi har velat ha till programmet väldigt länge. Välkommen hit, Mona Sahlin. Jag tycker vi ska applådera. Ja, men vi är så otroligt glad. Du har ändå varit med och format i alla fall hela min barndom, känns det som. Vad gammal jag blev. Ja, jag tänkte så här, när jag sa det där så kände jag att nu var jag nästan oförskämd där. Det är okej. Okay. Ja, det är okej. Okay. Ja. Välkommen också Hanna och Marcus. Det är en spännande konstellation det här, tycker jag. Jag vet att ni två har haft mailkontakt bara för några veckor sedan angående någonting. Vill ni berätta vad det var, eller var det privat? Nej, vi satt bredvid varandra på en konsert med Roger Waters, den före detta Pink Floyd-medlemmen. The Wall. Ja, och då... Ja. Det, då fanns det, då fanns läste jag recensionen och plötsligt såg jag mitt namn i recensionen, så var jag tvungen att fråga, vad menar du nu? Var det hånfullt skrivet? Nej, absolut inte. Jag tog bara, Mona Sahlin, det var inte enda recensionen du syntes i. Alltså, jag tror det var alla tidningars recensioner nämnde Mona Sahlin. Kul att du kan vara så privat. Ja, nej, men det var, så, det var ett segment i konserten när han iklädde sig en fascist militär diktator, kan man säga. Och då beskrev det som att han manipulerar sin publik väldigt bra, eftersom publiken står och klappar som på ett fascistmöte. Det är hela poängen med den delen i showen också. Och då gav jag då som stod en poäng. Jag förstås också upp. Och, ja, så och då tog jag det som ett exempel att han är väldigt skicklig på att manipulera sin publik. Det blev ett väldigt otäck stämning. Så. Alltså, att du skrev att Mona var manipulerad? Ja, det var det jag var tvungen att fråga. Det var det vi kunde upp. Ja. Vi måste bara fråga och förtydliga det sen. Men vi löste det sen. Sen började vi tipsa om musik. Vi tror vi har ganska lik musiksmak, så det slutade väl. Mm. Ska jag säga. Kan du säga bara 10 svåra artister som jag inte har hört om som ni tycker om? Märk vad tyst jag är också. Ja, men det är bra. Vi två har ihop här. Mona började med Tindersticks. Tindersticks. Ja, det hörde jag. Brittisk band. Och då tyckte jag att du skulle lyssna på The National, som är lite av som var jättebra. Amerikanska versionen. Och My Morning Jacket. Mm. Sen kan vi ta Foo Fighters. Ja, de vet jag ju. De vet jag i alla fall att de finns. Håkan Hellström måste man bara älska. Aldrig hört om. Ja, så har vi Lejonkungen. Lejonkungen, där har vi det. Ja. Men det är kul att ändå att ni möts. Ni tycks ha samma musiksmak. Eller? Ja, hyfsat samma har vi. Om det ska vara en tävling, vem har mest avancerad musiksmak? Vem vinner av er två? Han kan ju teoretiskt mycket, mycket mer. Jag skulle nog säga att jag vinner den. Men du har starkare gehör, tror jag, för, eller hur, Mona? Ja, men jag älskar musik, verkligen. Ja. Musik, politik och fotboll. Frånsett familjen då. Ja. Det är liksom det mitt liv. Vi har ju sett två gånger, du och jag, Mona. Första gången var det utanför Agenda. Mm. Där då jag kände mig ganska viktigt att jag skulle också vara med i Agenda. Och Mona kom just från studion, jag gick in och sådär. Det var kul. Vi hälsade på varandra i 2 sekunder. Mm. Och sen så sågs vi på en fotbollsmatch mellan AIK och, jag kommer inte ihåg, Göteborg kanske. Då var jag inbjuden av min nya chef på TV3. Jag hade just tagit anställning där. Och då hade Manfred Aronsson bjudit med mig på fotboll. Och det fina med vårt möte var att det var du som pockade på min uppmärksamhet. Det var inte jag som sa Mona. Minns du mig? Jag var ju så här starstruck. Ja, men det var den bild man skulle kunna få. För det var så här att du hälsade på mig. Och jag, hej Mona. Sådär. Och så introducerade jag dig för Manfred, min nya chef. Vad flott du. Men förstår du vilken cool snubbe jag var då? Oj, förlåt. Det här är Mona Manfred. Manfred Mona. Och så var det jag som var liksom så här nätverkaren som följde samman. Och jag kunde komma hem till min son och säga, jag har träffat Alex Schulman. Ja, och det var också... Det var stort. Ja, han följer det här programmet. Ja, han följer det här. Gud, roligt. Men du är alltså AIK-are? Ja, jag är AIK-are. Alltså, för jag är ingenting egentligen, men jag har blivit... Eller, ja. Min nya kille som pappa då till mitt nya barn, han är sån super AIK-are. Så att jag är liksom nu med i denna liksom AIK, alltså det är det enda som existerar. Ja, det är en växande sekt, skulle jag säga. Ja, verkligen. Välkommen till familjen. Ja. Det är nyfiken på, Mona, med dig i massor med saker. Men jag undrar, hur ser ditt populärkulturella intag ut utav musiken då? Alltså, vad kollar du på tv? Följer du tv-serier? Ser du på Talang? Eller vad är det bara... Om man bortser från det självklara, du missar inte Agenda, antar jag. Ja, nu är väl inte det jag tittar på i första hand. Okay, det är rätt skönt att slippa. Ja, jag förstår. Men jag följer gärna serier. Talang, ja, kanske. Men vilka amerikanska liksom, serier... De här stora maffiaproduktionerna. Nu följer jag, älskar den här Games of Thrones, den här
stora serien om, det är väl om vikingarna egentligen. Ja, det är en fantasyvärld. Ja, det är en fantasyvärld. Den finns inte på riktigt. Den bygger på en fantasyroman. Ja, det känns som ni två har exakt samma. Ni kommer ta ett glas vin efter sändning. Ja. Och prata serier, musik. Nej, men, alltså, och Mad Men till exempel. Ja, ja, det är fantastisk. Ja. Ja. Så att, när kommer nästa? Bruce Willis film. Jag menar, jag tittar mycket på tv. Du är en allkonsument. Ja. Är det? Ja. Mm. Nu i dagarna, du har inte gjort det här är första intervjun vi gör på ett halvår. Ja. Vilket gör att det här känns ännu mer hedrande. Och det är en otrolig timing. I dagarna släpptes Bodströms bok. Vi måste ändå ta upp den boken. Det är den värd. Det är den värd, va? Ja. Mm. Min bild är att liksom, han är på din sida lite grann. Här. Eller hur? Han står... Det är en av mina bästa vänner. Ja. Visst. Och då undrar jag såklart om du håller med om den kritik som har riktat mot Juholt. Jag har läst boken nu alldeles precis. Jag håller inte med allt Thomas skriver, men väldigt mycket. Mm. Det gör jag. Så blev du bortkuppad? Alltså jag vet inte om jag själv har använt ordet kupp, men det är ju som Thomas säger. Det är väl ingen hemlighet att det fanns många i partiet som inte tycker att jag var en bra partiledare. Mm. Och som efter förlustvalet verkligen tyckte att nu måste hon bort. Mm. Det är väl ingen statshemlighet. Nej, det är exakt. Nej. Men det här som man liksom... nu har jag inte läst boken, men uttag ur den. De här liksom hemliga samtalen, en konspiration och så där, som han ändå målar upp i boken. Är det verklighet? Ja, det är så starka ord. Om några vill någonting annat med politiken, då sätter man sig och pratar ihop sig. Mm. Och sen så försöker man driva igenom det. Konspiration. Ja, ja, det hör väl till i politiken. Men är du besviken på Juholt? Är på något plan? Nej. Nej. Nej, det är inte. Jag hoppas det går bra för Juholt. Ja. Absolut. Vad är det bästa och sämsta med honom liksom, som partiledare? Ja, men han är ju vald nu och alla hoppas och vill att det ska gå bra. Mm. Han har alltså ett jättestöd. Mm. Ja, och sen verkar han ju vara, jag känner honom inte så väl, men en väldigt så här entusiastisk, energisk person. Mm. Och det behövs. Mm. Du har ändå varit chef över det här. Mm. Och så kliver du därifrån. Är du nu mer bara en socialdemokrat som kommer rösta det, eller är du liksom fortfarande inblandad i partiet? Eller liksom, hur funkar det? Nej, det är inte det. Jag inblandad i partiet. Jag vet inte, kanske. Det är ju inte så att man lämnar allt och man ställer sig vid sidan och tittar på. Det är inte så här, nu har jag på det jobbet. Nej, det är ju äntligen börja rösta på alla anser. Nej, men det är ju en identitet. Det har ju varit mitt liv i 40 år. Mm. Men samtidigt lika jobbigt som jag tyckte det var att Göran Persson hade 1000 synpunkter när jag var ny partiordförande. Mm. Så vill man ju akta sig för att hamna i det facket. Mm. Så man försöker ju ändå hålla sig ifrån på ett rimligt. Har du några synpunkter på Juholt? Har du några synpunkter på Juholt? Det var ett skämt med att du sa, det var därför jag sa. Förstår du? Ja. Förlåt att jag avbröt. Jag blev så till mig av det här skämtet. Jag vill höra om Juholt ringer dig och ber om råd. Och så här, om du är liksom, har ett sånt engagemang. Liksom. Ja, han ringer. Mm. Han gör det? Ja. Tar ni kaffe och sådär? Nej, det har vi inte gjort. Nej. Men det är viktigt när man är ny. Han måste forma sitt. Ja. Och då finns ju både jag, Göran och Ingvar Carlsson där som man kan ringa och fråga om råd eller kolla hur saker och ting har varit. Jätteroligt att alla de här gamla är liksom då de som man ringer till. Hur ofta ringer han dig? Men det måste jag inte säga. Inte speciellt ofta. Nej, men det händer. Alltså, det är en stor telefon. Nej, det är det inte. Det är det inte. Hur ska jag kamma mustaschen idag? Ja. Men du, han är din bästa vän, Thomas. Ja, eller en väldigt nära vän. Ja. Det han gör nu är att han egentligen så han på något sätt så vill han ju nästan känns som krossa Socialdemokraterna när han skriver en sån här bok. Nej. Inte? Håller jag inte alls med. Men håll med om att det skadar socialdemokratin på något sätt i alla fall. Nej, jag håller inte med om det heller. Alla vet att alla partier, och inte minst när man förlorar ett val, så har ett parti problem. Försöker man dölja det så tror jag det verkligen skadar ett parti. Mm. Så jag tycker Thomas gör nytta. Jag tycker fler skulle våga göra som Thomas. Mm. Och att partiet skulle inte vara så sur på när det dyker upp då kritik. För att det behövs. Mm. Det är det enda jag kan säga som jag reagerar snett på som Håkan Juholt sa. När han sa bara att nej, men Thomas behöver man inte lyssna på för han har spelat fotboll längre än han har varit politiker. Mm. Partiets problem är ju att det är få som har kommit in i politiken i vuxen ålder. Alla kan inte vara sådana som jag som liksom har vuxit upp i SSU och så. För det känns ju som att alla är liksom från början och sen så är man med i något ungdomsparti så kommer man
alltså vore det inte friskt att sammansätta, alltså, mm. ja, från, alltså ungefär som man gör med ett företag? Ja, att man behöver både och. Mm. Och det är verkligen kul med människor som kommer in i politiken när de är 30, ja. 40, 50 och kanske varit företagare, jobbat. Instämmer ja. I det. Det som jag tyckte var intressant var att Juholt tycks ändå ha blivit lite irriterad över den här boken. Han sa dels det här med liksom förklädande om fotbollskarriären som var längre än, och sen så kallar han honom också för en medioker deckarförfattare. Sånt säger man ju inte om man är liksom, om man är emotionellt liksom i obalans, eller hur? Nej, han tycker nog den här boken är jobbig. Ja. Men när jag var ny partiledare då kom Göran Persson med en bok där han skrev att Mona Sahlins starkaste sida är inte att hon kan tänka. Just det. Man får hantera böcker. Ja. Före dettingar så är det bara. Ja, oh, gud, just det där, ja. Och när kommer din bok då? Ja, nej, jag tycker nej. Jag har skrivit en bok. Nej, men jag gjorde en bok då efter Toblerone-affären. Ja. Jag vet inte om jag ska skriva någon mer bok. Jag har inga sådana planer idag. Vad är dina planer då? Att fundera på vad jag ska göra när jag blir stor. Mm. Underbart. Jag tänkte verkligen välkommen fundera. Ja. Jag har satt mig i Expos styrelse. Det hörde vi. Och det lägger underbart. Jag mycket tid på nu. Ja. Det är jätteroligt. Mm. Sen tänker jag ta ledigt hela sommaren och verkligen fundera. Vad jag vill göra och hur jag ska göra det. Så jag vet inte. Men är det så här, du skulle kunna bli ambassadör för Brasilien eller du skulle kunna bli... För Brasilien? Eller det var någon... för Sverige i Brasilien kanske. Ja, vi märker ord här nu. Ja. Brasilien. Det vore ju chock om du blev Brasiliens ambassadör här i Stockholm. Men du skulle också kunna bli PR-konsult som ju... Det har ju hänt att... Nej, men det är några saker jag verkligen aldrig kommer att bli. Jag är inte så. Jag är inte en konsult. Nej. Och jag är ingen landshövding och jag är ingen ambassadör. Okay. Utan det är de här frågorna jag brinner för. Kommer du chef för AIK? Det vore ju underbart. Men alla... Förhandla med Black Army. Alla dina gamla vänner, de tycks ju verka vilja casha in lite efter karriären. Som om inte din lön var nog. Nej, men jag säger, jag har inga problem med pengar. Nej. Om det bara vore pengar, då kan jag bara sätta mig i törn resten av livet. Mm. Men det är ganska skönt också att kunna verkligen välja vad man vill. Mm. Och jag vill inte bli konsult eller landshövding. Men jag brinner för frågor om homofobi, om diskriminering, om kvinnor, om småföretagare. Mm. Så liksom uppdrag åt det hållet, mm. det hoppas jag kan göra. Mm. Det låter superbra. Ja, men det känns jag längtar att... efter att du ska ta tag i alla de här sakerna. Ja. Viktigt och bra. Exakt, och det känns som att du nu under sommaren, när då hösten nalkas så har du då en värld av möjligheter. Alltså, det känns som att det finns ingenting som du inte kan göra någonstans. Nej, eller? Det känns ovant också att... vet, det var länge sedan jag satt och tänkte så här, bara, vad vill jag? Mm. Utan det har ofta varit vad partiet behöver. Eller, ja. Är det skönare nu att kunna prata fritt? Alltså, känner du att du kan, till exempel här och nu, prata fritt eller friare? Friare, ja. Absolut. Men du har fortfarande ett ansvar gentemot ett parti. Du skulle till exempel inte säga, om du hatade Juholt skulle du inte säga det här. Nej. I så fall. Nej. Nu gör jag inte det. Du är ju då en av de mest liksom, uppmärksammade människorna i modern tid i Sverige, ska jag tro. Du måste ha varit med om så otroligt mycket. Du har ju det, varit med om många drev som har gått mot dig. Och så. Du måste vara en av de som är mest har störst erfarenheter av det. Kan du komma ihåg i retrospektiv, som om du nu är döende, när var det som värst? Om man pratar om drev, för jag menar det som absolut var värst... Det var ju när Anna blev mördad. Mm. Men om du pratar om drev mot mig. Det var när ungarna blev inblandade. Mm. I början på så kallade Sahlin-affären. Mm. När journalister verkligen försökte fråga ut dem. Och när de stod och fotade utanför dagis och så. Det var så jobbigt. Eller fotade in i köksfönstret som man kände. Man kunde inte ens röra sig. Det enda stället man var fri var ju hemma. Mm. Och den där känslan bara av att till och med det lilla utrymmet som fanns kvar var liksom belägrat. Mm. Det var fruktansvärt jobbigt. Hur har du gjort med dina barn då? Alltså, vad har du sagt till dem? Alltså jag bara tänker så här, jag har en dotter som är 7, snart 8. Mm. Så kan hon säga så här, mamma är du kändis? Och så här, hon börjar nu fråga så saker, och det är mycket med TV och i skolan. Hon hade någon Wild Kids t-shirt som var någon annan som hon hade fått av mig. Och då så pratas de om det här i skolan. Och, så här, ja. Och då så tänker jag så här, jag vill ju att hon ska ha en bild av det här. Men hur ska man liksom förhålla sig och skydda men ändå liksom på... Ja, du förstår vad jag menar.
Alltså det, skillnaden mellan dig och mig det är ju att jag har alltid varit kändis för ungarna. Så när ungarna föddes så var jag en som var på tv. Och så det andra tycker är ett konstigt liv har ju varit vardag för vår familj hela tiden. Och jag glömmer aldrig Gurra som nu är 2 meter lång och 21 år. Han var med när jag var och röstade en gång när han var pytteliten. Och då frågade en journalist just det. Hur är det att ha en mamma som är på tv igen? Mm. Och då tittade lille Gurra upp och sa, är inte alla mammor det? Mm. För det var så ointressant. Ja. Så att det är inte så lätt att svara och ge råd. Men just när det händer såna här jobbiga saker. Alltså, när det är så här, de kan läsa det i löpsedlar. Alltså, i den, alltså, hur har skyddat dem då? Alltså det enda sättet att skydda dem på det är ju att de är trygga med vem jag är. Mm. Och att jag verkligen är morsan och ingenting annat. Och att de alltid har kunnat snacka om det som har varit jobbigt. För att framförallt när de var tonåringar var det några gånger som det var verkligen jobbigt. När tonårstiden är tuff ändå. Mm. Och när de då stöter på kompisar som säger elaka saker om ens mamma. Eller de går ut på krogen och får sitta liksom och försvara ens mamma. Det har varit jobbigt för dem. Mm. Och det är ju bara att prata om det hela tiden. Har du känt någon gång att du har varit... Alltså det är någonstans är det ju ditt fel att de blir utsatta. Ja. Har du haft dåligt samvete för det? Ja. Och jättemycket och jätteofta och egentligen hela tiden. Och det är jag nog inte ovanlig som mamma. Att man alltid har dåligt samvete för att man har varit hemma för lite. Och att det är mitt fel att de har haft det jobbigt och tufft och blivit retade. Men sen vet du, kom ju en tid när de är plötsligt är lite större. Och så sätter sig dottern bredvid och säger, mamma, vad stolt jag är över dig. Mm. Och om du vågar det här så... Ja. Och då känns det som om det nästan har varit värt det. Gud, jag blir rörd. Jag blir också rörd. Jag vill säga, ammande hormoner och så. Han är ju barnlös, han fattar inte det. Jag vet inte vad han håller på att prata. Han muttrade ironiskt. Vem är det som har skrapat upp dig då? Jag menar, du måste ju vara ett stöd för barn och partikamrater och sånt. Vem är det som har skrapat upp dig när det har varit som värst? Ja, men det är ju familjen. Mm. Och sådana som Thomas. Jag menar, det finns ju några som verkligen är vänner. Mm. Man har partivänner, som vi kallar det. Och sen har man vänner i partiet. Men framförallt är det ju familjen. Mm. Ja, men jag har varit gift med samma gubbe nu i, vad är det, snart 30 år. Mm. Så det är klart det är hemma. Jag märkte faktiskt när Thomas Boström var i lite blåsväder för att han hade dubbla jobb och allt det där. Då tog hans parti väldigt starkt. Och då kände jag visste inte om det här, men då kände jag att du måste verkligen tycka om honom. Därför att du riskerade ju lite själv ändå genom att göra så. Eller har jag fel? Nej, du har inte fel. Men ibland går ju gränser så att säga. Har man inte bara vänner utan också en sån som Thomas. Vi har en person, och det var inte jag, som var superpopulär. Thomas Bodström, som har jättelätt att komma ut i media och som är annorlunda sosse, just därför att han har kommit in från sidan. Och så har folk mag att peka på honom och säga, du, det är ett problem med dig, du syns för mycket i media, eller det är ett problem med dig, du sitter inte bara i riksdagen, du har också andra jobb. Mm. Det var så självklart att då måste man säga ifrån. Mm. Men det måste han uppskatta väldigt mycket. Ja, det läste jag i boken också. Att han just... Ja, bra. Men det är en bra bok, du kan rekommendera den. Ja, den är bra. Den är ovanlig och den är ärlig. Mm. Och jag tycker verkligen att Thomas för varje bok har fått en mer flyhänt penna. Är han en medioker deckarförfattare som Juholt säger, tycker du? Ja, första deckaren tycker jag var medioker. nu har det blivit bättre, tycker jag. Ja. Du har ju också då i underhållningssidan av tv fått många imitatörer som har imiterat dig. Vad tycker du när du hör på radio eller ser på tv någon som imiterar dig? Jag tycker det är jättehäftigt. Ja, det är lite smickrande. Ja, absolut. Jag var jättestolt första gången när jag såg honom. Jag tänkte att vi skulle utse den bästa. Vi har 3 stycken imitatörer som imiterar dig. Mm. Och så ska du själv få säga vem du tycker gör det bäst. Mm. Det är ganska kul. Det är mycket bra. Det här är inte alls menat att vara hånfull, men det är inte heller. Nej. Jag tycker själv att jag vill bli så orolig här nu. Ja, det första är då det första bidraget i den här tävlingen är Anna Blomberg när hon då spelar både Elisabeth Höglund som intervjuar Mona Sahlin. Varsågod. Hej
och hjärtligt välkomna till min revansch, Elisabeth Höglunds revansch. Idag så ska jag göra en lite rolig intervju. Elisabeth Höglund, kan vi inte göra en rolig intervju, tänker ni? Jo, det kan jag visst göra. Och jag ska nämligen göra en pingisintervju. Elisabeth Höglund, kan vi inte spela pingis? Jo, jag har faktiskt varit en gammal elitcyklist, så att visst kan jag göra det. Och nu säger jag välkommen in till min första gäst, Mona Sahlin. Tjenare, Elisabeth Höglund. Jag skulle vilja utmana dig på en match i pingis. Och du, Elisabeth, då tänker jag spela med vänstern. Och det gör jag för alla kämpande, ensamstående morsor där ute. Och jag utmanar dig, Fredrik Reinfeldt, på en match. Och här gäller fair play. Här spelar vi alla med samma racket. Ja, bra tycker jag. En applåd, Anna Blomberg. Jag tror hon gör det jättebra. Vad tycker du? Alltså rösten, det här släpiga stockholmska, det är lysande bra. Ja, och det var fast någonting med den släntande gångstilen där i början som jag tyckte passade väl in på dig. Okej. Har jag hånfull igen nu? Nej, jag tycker det var ett roligt manus också, måste jag, för du skulle ju kunna ha sagt så. Ja. Spela med samma racket. Mm. Ja, exakt. Och peka igen. Var brister hon? Nej, ingenstans. Ingenstans? Det är riktigt bra. Det här är skitbra. Och också kläderna. Ja. Ofta den här kavajen, t-shirten och halsband. Så ser du på dig själv som det där Mona Sahlin och så, alltså ditt privata, så att du kan liksom skilja på politiken och dig själv och prata om det på det här sättet? Absolut. Som det är. Det kan jag göra. Ja. Okej, bidrag nummer 2. Hon var ju till och med bra på att härma hur Höglund andas. Ja, alltså då andas ju upp i näsan. Ja. Det går ju bara från näsa till munnen. Annars hade det väl huggit här överhuvudtaget. Nummer 2. Marie Kühler i Allsång på Skansen. Och nu ska vi alla sjunga. Och vad blir det då? Jag har valt Sånt i livet. Jättebra. Någon särskild orsak? Ja. Ja, men den har ett viktigt politiskt budskap. Har den? Ja, när man sjunger den man förlorar vinner en annan. Då ska du tänka på Lars Ohly och Maria Wetterstrand, så förstår du. Ja, jag tycker också det är ganska bra. Mycket bra. De som är bra, det är ju de som hittar ett sätt som jag pratar och sen överdriver det. Ja. Och det gör ju hon alldeles lysande. Ja. Jag visste inte att du var så tacksam att driva mig. Jag har missat allt det här. Men det finns ju någonting i din röst som ju är tacksam, eller som är säreget, menar jag. Har du själv funderat på det? Att är det här bra i en argumentation liksom i riksdagen? Eller ska jag försöka raspa upp mig själv lite grann? Eller ska jag byta? Det går inte att göra något åt hur man pratar. Nej. Det är ju så. Nej. Det känns som att du var imitatör nu. Vad är det som händer? Okej, nummer 3. Kristin Meltzer i Hey Baba Reba, med en kortis. Hej. Kontant eller? Nu krånglar vi inte till det. Jag tar det på kortet. Ja, där har vi det. Det tyckte du var kul. Det är det mest för att alla här skrattar så mycket. Det är inte mest för att vi skrattar. Ja, men det är ju så dumt och kort. Gud, han blir alltså nervös av det här. Ja, men nu kan ni titta ditåt istället. Okej, alltså Anna Blomberg, Marie Kühler eller Kristin Meltzer. Vem gör det bäst? Jag har ju sett Kristin Meltzer flera gånger. Jag tar henne. Jag tycker hon är hysteriskt rolig. Ja, också som dig? Ja, också som mig. Mm. Bra, grattis Kristin Meltzer. Du har ju vunnit då Mona Sahlins egen instiftade pris, bäst som Mona Sahlin, utom Mona själv. Vi går vidare. Inte en Toblerone. Ja. Vi ska gå vidare i programmet och vi måste återvända till Håkan Juholt en liten stund. Därför att han besatt av honom. Nej, men jag intresserar mig för honom. Jag vet inte hur det är med er. När han kom till makten så var jag otroligt fascinerad av honom. Tyckte han var fantastisk. Hans linjetal gjorde att jag blev rörd. För det påminner mig om när jag var själva barn och mina föräldrar var socialdemokrater. Det var som det som de sa till mig när jag var barn. Och det var som att det sluggade tillbaka mig till 1985. På gott och ont, antar jag, eftersom vi nu lever 2011. Men sen börjar han då mer och mer skoja. Han var väldigt så här skojfrisk och kom med så här roliga skämt. Har ni märkt det? Alltså, han är väldigt så här lustig hela tiden. Ja. Det tyckte jag till slut blev lite besvärligt när man inte kunde se någon på tv utan att han skulle skämta om sin mustasch eller så. Kan ni förstå det här? Alltså, så här? Jag tycker inte att han är på riktigt än. Alltså,
Och det är det som jag tror blir hans problem. Ja. Att jag har inte riktigt så här, han är partiledare för Socialdemokraterna och det är han vi ska lyssna på. Där är inte jag alls med honom. Nej. För mig är han en fördel också att han är en som du inte vet så mycket om. Så du kanske är nyfiken på och vill lyssna på. Ja, men det är det att jag vill inte riktigt lyssna. Ja. Det är inte så här att jag googlat honom. Alltså så här, utan det är någonting, det är någon bild och någonting som jag tänker så här, jag tar hand om det där sen på något sätt. Det är inte så tydligt för mig. Jag är jättenyfiken på honom och jag googlar verkligen honom och läser allt. Och nu i helgen så var det en intervju av Cecilia Hagen. Såg du den, Mona? Ja, den som var Expressen. Ja. Mm. Alltså, funderar du på innehållet där? Tänkte du på någonting? Det ledande fråga. Det är så här går till partiledande. Alltså, i det här intervjun så tyckte jag att han var ganska full of himself, om man ska vara helt ärlig. Jag ska ge tre exempel. Och nu får ni då öppet då svara på om det är bara jag eller. Hur har det gått för dig hittills? Är frågan. Det har gått väldigt nära det jag förväntade mig. Jag är överraskad över att jag var så väl förberedd på allt. Ja. En start, det var typ första frågan nästan. Lite han var onödigt. Överraskad över sig själv. Jag är överraskad över att han liksom, över att han var så väl förberedd. Ja, det var dumt. Ja, det var lite det kanske man inte säger så där. Eller var, man vill vet att han vad var förberedd. Jag sa till honom när talet på kongressen. Han ringde dig. Nej. Nej, men på kongressen så sa jag att Håkan Juholt, en sak ska du veta, du har inte en aning om vad det är som väntar. Nej. För så är det. Ja. Det går inte att vara förberedd. Och vad sa han då? Han log. Han log. Vad skulle han göra? Vi fortsätter då. Ja. Det handlar om han är fokuserad eller han verkar ibland lite så här disträ. Är du en förvirrad person? Nej, jag är väldigt fokuserad. Men kan verka icke-fokuserad eftersom jag har en förmåga att ta in allt omkring mig samtidigt. Som nu. Jag pratar med dig samtidigt som jag hänger med vad folk har för sig utanför fönstret. Det är som att han berättar om en superkraft eller så. Ja. Märkligt. Men nu kommer det värsta. Och det här tycker jag nästan är beklämmande. Och det talar också om en hel del om hans kvinnosyn då, möjligen. Hagen då frågar, du hade ju, du träffade din kärlek via en annons på nätet. Jag fick 800 svar på min annons. Bara det. Det säger man kanske inte. Alltså, eller hur? Nej. Mona, håller du med? Jag lyssnar, bra. Att gå igenom de här... Du vill också ha koll på vad som händer utanför fönstret. Ja, visst, det är en kvinnlig egenskap. Vad som händer i kontrollrummet. Ja. Att gå igenom dem var ett rent nöje. Aha. Åsa. 800 stycken. Åsa. Och nu får man då en bild av att det här är en typ av bachelorkille som väljer att vraka bland 800. Och det är en tävling utifrån en sån här kuppspel. Åttondel, kvart och semi. Åsa gick till kvartsfinal. Är det hans tjej? Va? Ja. Åsa. Säger han det? Han säger så här. Semifinal. Final. Och vann. Gud vad han dejtade runt. Otroligt, han 800. Alla 800. Ja. Han såg som en turnering. Ja. Det är alltså ett test. Är denna Åsa, är hon, har hon det rätta virket, vad som krävs för att bli min kvinna? Och då så fortsätta. Nej, det var jag som tolkade det här. Okay. När jag träffade henne första gången fick hon sitta med mig och lyssna på Johnny Cash Hurt. Den djupt deprimerande låten har varit viktig för mig i livets privata motgångar. Hon klarade det. Det vill säga, hon utsätter sig, den här kvinnan, för tester för att se om hon... och på vår första semester drog jag med henne till Vitryssland. Hon klarade det också. Men alltså, förstår...